kära nordiska vänner. Ett stort tack till dig för det härliga tid här på Scandic-hotellet på Nordcom 2007. Ja, det räcker nästan. Ja. Men vi vill gärna också få säga tack. Tack för programmet och vi vill säga tack för allt som är emellan, så att säga. Det har varit roligt och det har varit en stor glädje. Vi vill säga tack till Blomsterfolket och vi vill säga tack till moderatorerna och vi vill säga tack till Marianne och till Ingrid. Och vi vill säga tack för allt det rättvisomärkta som vi har fått höra om och fått från er. Ja, vi är så rättvisa och glada när vi reser till Island. Ja, det är vi faktiskt. Vi måste ju resa lite innan konferensen tar slut eftersom vi behöver ha vårt landsvisa möten. Och vi börjar i taxin och vi fortsätter på Arlanda och slutar i flygplanet. Ni har tagit emot oss med öppna armar och ni har haft ganska bra närvaro. Och vi tar härifrån med oss hopp. Både hopp om mycket samarbete och hopp om en bra konferens 2009. Vi ses i Oslo. Vi ses i Oslo.